Allt tidigare kommer rapporten att vi förbrukat jordens årliga resurser. Vårt tärande ökar snarare än minskar. Vi oroas, men vill inte göra avkall på vår bekvämlighet. Vi skjuter undan tankarna, men konsten petar retfullt på vår ömmande själ som Marissa Merlins stalagmiter. Stalagmiter är droppstensformationer. De beskriver både tid och erosion. Marissa Merlins skulpturer visar hur något annat sipprar ur jordens resursbank. Aluminium förvandlat till energikrävande dryckesburkar. Hon återbrukar dem i form av remsor som fogas samman till slingrande skulpturer. I ett tidigare arbete, Sjöjungfruns tårar, formade hon plastskräp till färggranna objekt. Det skadliga blir i hennes verk en estetisk upplevelse som föder en tanke. Marissa Merlin är starkt engagerad i kampen för en värld i ekologisk balans.